31 och 40 i matematik 2 b, matematik 2 c, 31 och 35 i matematik 2 c. Okej, okay. Bestäm hur vinkeln i beror, beror av x. Um, x, som ni ser, har båge den här, hela den här har båge. Det vill säga, den här linjen och den där har också båge här. Så enligt randvinkelsatsen den här är 2 x. Så har vi Men. Okay, eh, men, om vi har... Jag vet inte, hur ska ni berätta den när ni skriver? Eh, om jag kallar den här kanske till vi igen då, är lika med 2 x. V är lika med 2 x kanske, så att ni kan berätta den. Eh, vi är, vi är medelpunktsvinkel av x. Kanske kan vi skriva medel... Aj, jag skulle inte skriva. <laughs> jag skulle inte skriva ju. Ja. Men det är jätteviktigt att man skriver medelpunktsvinkel av då är det 2x. Okay. Men vi har också, den här behöver jag inte skriva, vi har också y plus v är lika med 360 grader. Så har vi minus v där minus v. Så y är lika med 360 grader minus 2x, var 2x är vår vi är 2x. Eh, och motiveringen på den här då? Vad har ni tänkt? Ehm, den här är en hel ett helt varv, där är hela tiden 360. Kan ni berätta där. Och Det här är svaret nu. Hur, hur vinkeln y beror av x, och om x blir mindre naturligtvis ehm, y blir större, men om x blir större så y blir det MINDRE